Mina kära bröder och systrar. Evangelietexten idag är något som är värt att vi, när vi hittar tid, ska sitta och meditera över. För frågan som Jesus ställde till Simon Petrus är samma fråga som han ställer till oss när vi försöker följa honom. Om vi läser vad hände här. Först och främst, Jesus vill försäkra sig att Simon Petrus ville göra det som han lovade. Om vi läser från evangelierna när Jesus sa till Petrus: ni alla ska överge mig och skingra. Och Petrus lovade honom: nej, Herre, även om andra lämnar dig, även om jag måste gå i döden med dig, jag ska aldrig överge dig. Vi vet att när Jesus ställdes inför rätten, inför domen, det var en tjänsteflicka som först frågade Petrus: du är alltså en av hans lärjungar? Och Petrus nekade Jesus. 3 gånger nekade han Jesus innan tuppen gal. Och därför 3 gånger frågar Jesus honom. Och det är mycket intressant vilka ord Jesus använde och vilka ord som Simon använde. På grekiska språket det finns många ord, minst 3 eller 4 ord som vi översätter med svenska ordet kärlek. Ordet kärlek på heroisk nivå heter Agape. Agape. Så Jesus frågade Petrus: har du agape för mig? Alltså, har du heroisk kärlek för mig? Men Simon svarade: Herre, jag har Phileo för dig. Alltså kärleken som man har till en vän. Inte heroisk kärlek. Jag älskar dig som min vän. Jesus frågade honom: har du heroisk kärlek? Alltså det som du lovade. Även om jag måste gå i döden. Det heter agape. Har du agape för mig? Herre, jag har Phileo för dig. Inte agape. Och Jesus sa: okej, ta hand om mitt folk. Andra gången frågade han. Och han använde igen ordet agape. Har du agape för mig, Petrus? Och han svarade: Herre, jag har Phileo för dig. Jag älskar dig som min kompis. Och 3:e gången Jesus kom ner till hans nivå. Simon, Johannes son, har du Phileo för mig? Älskar du mig som din vän? Petrus blev bedrövad. För han kom ihåg att han som hade lovat att älska Jesus med heroisk kärlek förnekade honom inför en tjänsteflicka. Han som lovade att ge sitt liv för Jesus, han nekade honom när tiden kom. Och därför sa han: Herre, du vet allting. Du vet att jag har dig kär, att jag älskar dig som min vän. Enligt kyrkans tradition. Och det är det som jag vill att ni ska understryka. Det som vi lovar Jesus, det kräver han från oss. Om du någon gång har sagt till Jesus: när jag tar emot kommunion, jag ska komma till mässa varje dag. Han vill att du ska komma till mässa varje dag. Om du inte gör det, han kommer att fråga dig: älskar du mig? Om du
Och det är vi alla har gjort. Vid dopet, vid konfirmationen, så förnyar vi doplöftet. Och varje år på påsknatten brukar vi också förnya doplöftet. Och varje gång någon är döpt så förnyar vi i samband med den som blir katolik. Vi förnyar doplöftet. Älskar du mig mer än de andra gör? Det är någonting jag också som präst måste meditera över. När jag blev diakonvigd lovade jag Gud att känna honom mer än de andra. Och när jag blev präst sa jag är din helt och hållet. Jag minns att för mig den tiden jag talade som helige Paulus, Caritas Christi orget nos. Att Kristi kärlek lämnar oss inget val. Eller som det står i gamla svenska översättning, Kristi kärlek är den som driver oss. Det var så jag tänkte. Det var mitt löfte till Herren. Caritas Christi orget nos. Så varje dag när jag vaknar, jag måste lyssna på nytt till Kristi frågor. Damian, Johannes son, älskar du mig mer än de andra gör? Man kan säga Petrus fick frågorna därför att han är påven, han är det första påven. Jag vet det. Men vi också skulle visa Jesus kärlek på ett speciellt sätt. Vi ska försöka älska honom så mycket. Han som inte sparade sig själv. Han som inte bevarade någonting. Utan han gav sitt liv och blödade på korset. Så mycket blödade han att när soldaten öppnade hans sida med en lans, det flöd inte bara blod, utan blod och vatten. Vi får inte neka Jesus någonting. Han som älskar oss så mycket, som helige Paulus säger i hans brev till Galatierna kapitel 2, vers 20. Mitt liv, mitt äkta liv, säger han, är min tro på Jesus Kristus, Guds son, som har älskat mig så mycket att han gav sitt liv för mig. Det finns ingenting vi kan göra som man kan jämföra med Kristi kärlek. Men vad vi svarar på är frågorna: älskar du mig? Har du agape för mig? Kan du göra extra? Är det bara som en kompis? Kan du ge ditt liv för mig? Ingen kan våga bli präst eller nonna om det inte är ja till dessa frågor. Älskar du mig mer än de andra gör? Är du beredd att dö som jag har dött? För det är det som Paulus säger, att Kristi kärlek lämnar oss inget val. I andra Korintierbrev kapitel 5, vers 14. För om någon har dött för oss, vi alla skulle vara beredda att dö för honom som har dött för oss. I den första läsningen ser vi att Paulus skulle nu åka till Rom. Därför att han ville att han skulle dömas i Rom. För han sökte att han skulle ha lite rättvisa. Därför att Paulus hade romerska medborgarskap. Därför han sa, eftersom jag är romersk, jag vill att min sak ska prövas i Rom. Och därför säger Festus, okej, jag ska skicka honom till Rom. Mina kära bröder och systrar, jag vill att vi alla, när vi kommer hem idag, ska spara tid, antingen ikväll eller någon gång innan slutet av imorgon, innan vi firar pingst, att du svarar på Jesu frågor. Har du agape för mig? Försök inte ändra som Petrus.
Istället för att svara på frågan, han sa jag har Phileo för dig, inte Agape. Men till slutet, Petrus visade att han hade Agape för Jesus. För det som Jesus säger, när du var ung, det var du som fäste bältet om dig och gick där du ville. Men när du blir gammal, det är någon annan som ska fästa bältet och ta dig till där du inte vill gå. Han visade att de sträckte Petrus hand och de korsfäste honom. Han sa, jag är inte värd att dö som min Herre. Så de vände korset. Så han fick följa Jesus. Det som han lovade vid sista måltiden, även om jag måste dö, ja, älskar du mig, har du agape för mig? Ja, Herre. Till slutet sa han, Herre, jag har agape för dig. Så som du lade ner ditt liv för mig, så också har jag gjort för dig. Svara på frågan. Be någon delta i våra mässor. Det finns mycket Herren vill göra för oss. Om vi förstår vad heliga mässan är, den här kyrkan ska vara för liten för alla folk som bor i Luleå. Och jag menar alla folk.